sen. Då har vi bara haft två placeringar i den han hade kunnat gå med sexan. Det har varit mycket kul. Ja. Varför går jag igång här som är jämst? Hilda, Hilda! Ja, det går fort, så blir det ju annorlunda. Det blir ju en annorlunda härlighet plötsligt. Ja. Nej, det är sant. Sen är det. Nu är det bara benen har gått ner. Så att jag har svårt att hänga ner. Genom, genom! Och så klar. Och det tränar jag inte, för det är fortfarande ungdom. Ja. Ja. Tack. Ja. Det var snäll.